2334, vad skulle vi göra? Bestämmer ekvationen för en tangent till kurvan. Så tangent är hela tiden så här. Y är lika med kx är därmed m och vår punkt är 2 och 4 står det. Vi ska tänka på det senare, men det här är vår funktion. Y är lika med x är därmed 4 dividerat med x. Eller y är lika med x. Om ni vill se så skriver jag ett där direkt nu. Addera med 4 multiplicerar med x upp till negativ 1. Så y prim nu är x upphöjt till 1 suttar med 1. Addera med 4 multiplicerar med negativ 1. Multiplicerar med x upphöjt till negativ 1 suttar med 1. Så har vi y prim är lika med. Den här blir 0, så den här blir 1. Subtrahera 4 multiplicerar med x upphöjt till negativ 2. Och y' är hela tiden k-värde, så har vi k är lika med y' är lika med 1 subtrahera med 4 multiplicerar med x upphöjt till negativ 2. Så har vi 1 subtrahera med 4 multiplicerar med 2 upphöjt till negativ 2. Alltså x-värde är 2 enligt punkten där. Så har vi 1 subtrahera med 4 dividerar med 4. Den här blir 1 dividerar med 4 egentligen den där. Så har vi 0. Så vår k är 0. Om vi använder den här nu då, så har vi 4 är lika med k som är 0. Så det är ingen betydelse vad det är x nu. Så har vi m, så har vi m är lika med 4. Så har vi y är lika med 4. Det här är vår tangentlinje. Det betyder att den lutar inte sig. Den är vågrätt. Okej, ska vi titta på nästa sida då? Samma, men den här gången är det b vi ska ta hand om. Så här, y är lika med x är därmed ruten ur x. Och där i punkten 1 och 2. Och då har vi fortfarande y är lika med kx addera med m. Det är fortfarande det. Så har vi, om vi förenklar lite, så har vi y är lika med x upphöjt till 1 addera med x upphöjt till en halv. Så y prim nu då har vi x upphöjt till 1 suttar med 1 addera med x upphöjt till en halv. Först den här regeln, en halv. Multiplicerar med x upphöjt till en halv, subtraherar med 1. Så y prim är lika med 1, den här blir 0, så hela blir 1. Addera med en halv. Multiplicerar med x upphöjt till negativ en halv. Därför om vi förlänger den här med 2, förlänger med 2, det blir negativ en halv. Och samtidigt, det är också vår k. Så har vi 1 addera med en halv multiplicerar med 1 dividerat med x upphöjt till en halv. Förkortar vi ännu mer, förenklar vi ännu mer så har vi 1 addera med 1 dividerat med 2 multiplicerar med roten ur x. Då har vi ett, addera med en, dividera med två, roten ur två. Så har vi, vad är vår k? Ett, addera med. Ett, addera med. Parentes kan jag säga, ett, dividera med två, roten ur två. Och det är 1,35 då. Så har vi y här nu då, så har vi, nej förlåt, det var x är 1. Här är jag fel, här är fel, där är fel. Så det måste vara 1 addera med en halv nu då, så har vi 1 och ett halv eller 1,5 eller 3 halv om ni vill.
Så här är det 2 nu, är lika med 1,5, multiplicerar med 1, adderar med m. Så har vi, om vi subtraherar båda led med 1,5, så får vi m är lika med 0,5. Så vår tangent då är 1,5, x, adderar med 0,5.